So. Okay, now the tip is here. So, please don't start us not. Shall we? Här är problemet på morgonen. I alla fall när man är på europeiska servern. Och vi skulle vara på typ Nordkorea server. Inte Nordkorea, vad säger jag? Nordamerika. Då skulle nog komma till game ganska snabbt, men det är morgon. てくれ。身を捨てても妙には捨てず。 Tracer. Now entering King's Row. We better believe you. Move to the big. Come on, let's bring it together. Come in. Prepare to attack. Select your hero. Sharon Widowmaker. True. Yeah. Okej, då kör vi. Här har vi tre snipers. One shot. One kill. Hey. Stick to the plan. And if you get into trouble, I'll bail you out. Hello. Greetings. Enough waiting around. Anyone need some healing? I've seen one. You're going to live. Attack commences in 30 seconds. Let's show them what we can do. Huh.
go. Nej, börja bara att skriva sombra. Och vi går in hit. He vuelto. I'm securing the objective. Anyone want to join me? Taking the objective. A little help would be appreciated. Hey. Varför? Podría haber salido mejor. Nu ska jag köra. I'm securing the objective. Anyone want to join me? Widowmaker here. Taking the objective. A little help would be appreciated. I'm securing the objective. Pass into the iris. Ya estoy lista para ese trago. Okay, Shana, Isaac. Beacon in place. This will help. ¿Qué onda? ¿Qué era? Taking the objective. A little help would be appreciated. Nej. Ahorita regreso. Justice. Miss me. 60 seconds remaining. He vuelto. I'm securing the objective. Anyone want to come in? Neige. Gå till punkten. Men kommer jag aldrig förlora det här.
Ah, por diva. Yo, defeat. Play of the game. Jag lever nu. Kör det till game. Varför har jag inte hittat game nu på morgonen? Jag vill köra. Tre versus tre, det är roligt. Vänta lite. Så. Jag hittar ju inget game. Den här då, Widows Only. Now arriving at Ilios. Det kommer nog gå bra, jag är jättebra med det. Tror jag. Bra på. One shot. One kill. Och så får jag kill där, det var så snyggt. I see you. Sniper, leave this to me. Hello. Jag tror det här var tråkigt då. Jag byter. Så. Nu vi kör lite. Nu byter du. Entering the necropolis. Prepare for battle. Select your hero. Hey, jag tror att jag kör Zenyatta. Hon är nice, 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 nice. Eller han. Jag vet inte. Yes. Score 1-0. Prepare for battle. Select your hero. Det är väldigt lätt att döda i fara med Widow, så därför tar jag Widow. Han kommer ta fara. Nej, han tog Widow. One shot. One kill.
Wow. Yes! Let Genji. Min mail ska jag köra. Så Genji. Okej, okay, kör vi. Nej, hans dash. Prepare for battle. Select your hero. Det är nog lättare att kämpa Kree här. Jag tror fortfarande att han kommer till Genji. Nej, ja, jo, ja, det är rätt. Eller? Det vet vem som är men nej! Jag skulle precis ta min och så dör jag. Prepare for battle. Select your hero. Ingen tvekar om det. Ja, tvekar. Det är ingen roll. Kanske kör en och en halv timmes stream. Ja, det har gått i 18 minuter om du fortsätter vi. Men nej. Men alltså jag måste bara tänka. Jag måste bara. Prepare for battle. Select your hero. Soldier. Ja, men kom igen. Prepare for battle. Select your hero. We don't. Hej då, Isak. Match point. One kill.
GG. Yes. Rocked headshot there. I think I'm perfect. I think also I'm perfect. Blir det rank up? Ja, men du skojar. Titta på den här då. Now entering the temple of Anubis. Oj. Det är bara två i ett lag. Så nu. Reinhardt. Vi har en silver. Nice. Prepare to attack. Äsch, jag bryr mig inte längre. Jag vet inte vad jag ska köra. Har vi några nya skins eller har vi bara sprays? Ska jag köpa ett nytt skin på någon? Bastion. Jag har redan det nyaste skinnet på honom. Creed har inget bra skin. Nej. Säg vad jag ska göra, jag vet inte. Justice ain't gonna dispense itself. Just a matter of time. Se, om jag står här. Är den där där? Är den där vägen? Three 60! Hold up now. Double kill. Should they die? Thank you.
It's high noon. Draw. Triple kill. Yay! I'll call the Undertaker. Pardon me. Så jag vill Anna dö, hoppas jag. Ja, det gör jag. Never stop fighting for what you believe in. Skriv någonting i chat. Skriv vad jag ska göra. Jag vill köpa training. Skriv vad jag ska göra så. You look tired. That I could not let me. Hands off. I feel a bit too much scared. That's much better. Who taught you to fight like that? Together we are strong. Jag flyger faktiskt ganska långt upp ändå. Det skadar väldigt mycket. Hur ska jag få det? Aha, okej då. With every death. Det är bara för att with honor, double kill. Redemption. Hey. See through the dragon's eyes. Never second best. Mm. Double kill. Jag har typ bara två chanser nu. Eller en chans har jag bara. Kom igen! Förstörde nästan min mus. Ja, det gick ju planerat. Det var ju bra. Yes! Triple kill, typ, nej. Double kill. The art of deception. Död då. See that which is unseen. Double kill. Hardly a challenge. Hela nu kommer jag få det här. Tre. Två. Ett. Yuga Wagateki Okurao! Wow, vad dålig jag var på att sikta. Simple geometry. Jag är så dålig på att aim. Något annat jag ska göra, säg något annat. Det där var, eller det, jag kan göra det, men jag måste bara ha rätt. Double
an inspired performance. Varför kommer den dit? Säg något annat som jag ska göra. Det finns väldigt svårt. Yes. Locked by the dragon. There is nowhere to hide. Is that the best you can Double do? Kill. Double kill. Yuga waga teki wo kurau. The dragon. Ha! Trip! Jag fick triple kill! Jag gjorde faktiskt en 360 med topp. My aim is true. See through the dragon's eyes. Double kill. So. The noose tightens. Jag vet inte vad jag ska göra. Speed boost. Come on, let's bring it together. Oh yeah. Push off. Oh, check yourself. Men hit a stream. Jag Jag vill nog inte spela mer. Jag ska också sända till podcast. Så, hejdå. Hejdå.